Jag ska vara negativ och du bara kör allt positiva. Ja, jag tycker inte du lyckats så bra då med din roll. Nej, jag är... tycker du är ganska positiv ändå. Jag ska nog bryta ner dig under den här podden. Det ska jag lösa. Lycka till. Mm. It's on. Tjena allihopa och välkomna till ännu ett avsnitt av Loungepodden. Superkul att du lyssnar, oavsett om det är första gången eller andra gången. Ja, jag vet inte hur många gånger du har lyssnat. Hoppas i alla fall att det är ganska många. Och baserar man det på våren här så verkar det som att det är väldigt, väldigt många nya som har hittat hit. För det har varit rekordlyssningar efter rekordlyssningar. Nästan varje avsnitt är ett nytt rekord. Gäster allt ifrån Henrik Fixius, Magdalena Forsberg, Dogge Doggelito, Petter, Johan Eriksson som har varit Sveriges bästa försvarsadvokat 6 år i rad och försvarat bland annat Rakhmat Akilov, ni vet, terroristen på Drottninggatan. Han gästade och berättade om hur det var och liksom hur han ser på juristyrket och samhället i stort. Det har varit 2 stycken experter inom psykopati som pratat om psykopater i samhället, i dating och på online och överallt, som heter Mike Florett och Lisbeth Duvringe. Sen har vi haft helt gäng med intressanta entreprenörer och affärsutvecklare och marknadsförare också såklart under hela våren här. Hörrni, veckans gäst, Josefin Forsberg. Hon är modell och hon är entreprenör. Hon både modellar för olika företag. Hon är till exempel ambassadör för Puma tillsammans med Adriana Lima och Usain Bolt. Hur sjukt är inte det? Och sen så har hon även eget företag. Hon har ett underklädes- och badklädesmärke som heter Tigel. Hon är 25 år gammal men känns mycket, mycket äldre än så, bara i positiv bemärkelse, och det kommer ni höra i vårt samtal. Vi går in på modellyrket, modellkarriären, varför hon ville bli modell från första början, och vi pratar såklart om varumärket Josefin Forsberg, och sen så pratar vi om entreprenörskap, men vi fokuserar väldigt, väldigt mycket på reflektion, närvaro och dagböcker. Och allting är väldigt sammankopplat. Och det blir ett riktigt intressant samtal där det är liksom väldigt tydliga kontraster mellan det ytliga och det djupa i en människa. Och hur det sammanfaller och hur hon får ihop hela det livet. Där man kan plocka med sig många nycklar och råd och insikter som Josefin tar med sig in i det här avsnittet. Men vi börjar egentligen samtalet här när ni får hoppa in här, så pratar vi om någonting så intressant som Lypsyl och torra läppar. Så jag tänker att jag lämnar över till vårt samtal och ja, Lypsyl-snacket helt enkelt. Josefin Forsberg. Har du märkt att Lypsyl, om man börjar använda det, ja, då blir läpparna torrare. Och sen är du beroende. Jag kan inte sluta. Nej, jag vet. Jag har inte läppar. Nu har jag det. Ja. Alltid. Ja. Somrarna också. Exakt. Ja. Har du blir addicted. Nej, innan Colombia så använde jag det. Och då var jag helt körd. Alltså jag var tvungen att ha det hela varje... Hela resan eller? Nej, innan. Liksom. Aha, jag var okay, tvungen okay. att ha det hela tiden. Sen när jag kom dit, då blev det helt bra. Bara för att man var i det här tropical, du vet. Där. Blev det helt bra. Sen när jag kom hem, jag bara nej, nu ska jag inte in i det här träsket igen. så då slutade jag. De blev ju torra i början, men sen så här återgick de till vanligt. Och jag bara yes, jag är liksom ute ur den här fällan. Och sen så plåtade jag igår i förrgår och då tog de på. Och nu är jag där igen. Så nu är det skittort. Ja. Men vadå, alltså, du har det till när du kör gig, eller? När du får fotosessions. Ja, ofta så tar makeupartisten på någonting, du vet. För att få det att se lite smutt ut. Men det räcker 2 dagar och sen är man där igen. Nu är det ju mycket torrare än vad det var innan. Och vi pratar om läppsyl. Är det typ samma saker som jag använder? Ja, alla typer av läppsyl, det är ju beroendeframkallande. Ja, absolut. Men jag tror att de professionella, om man ska säga, sätter på någonting annat. Nej, eller vet du, de kan sätta på lite glans och lite så här läppsyl med glans och såna här grejer. Okay. Men jag fattar. Det är samma. Jag har funderat på att sluta. Men alltså, det låter som att man har så här knäckproblem här. men jag tror det var så här 5-6 år sedan som jag började använda så här mer och mer. Och nu, det går inte. Det går inte att sluta. För när jag slutade, jag har testat. Det spricker. Ja, exakt. Men man kanske ska testa i 1 månad eller 2 eller så på riktigt och bara gå igenom den där skiten. Men kanske man ska göra det på sommaren istället. Exakt. Så håll ut i sommaren och sen.
Lypsylfritt 2019. Gold. Men kan vi inte starta podden sådär, eller? Jo. Yes, men med det lypsylsnacket så säger jag välkommen till Josefin Forsberg. Tack så mycket. Hur är läget? Det är mycket bra idag. Ja. Hur känns läpparna? Extremt torra efter 2 dagars misslyckande av användning av läpsyl. Men hur ska du göra nu då? För du kanske sa det. Jag kommer köra den hårda vägen och ta tag i det här direkt. Och bara sluta. Så jag får gå och ha lite torra läppar nu en vecka liksom, bara för att jag använder det 2 dagar. Detox. Ja. Jag väntar på dig till i sommar. Ja, men kan du inte säga? Alltså, du får ju uppdatera mig hur det går. Alltså, om det funkar eller inte. Men du måste ju antagligen använda det igen vid nästa session, eller? Nej, jag kan ju faktiskt. Den plåtningen jag hade igår, det var för eget bruk. Så jag kan ju faktiskt välja att tacka nej. Okej. Okay. Men tacka nej, sen kommer jag höra av mig och höra uppdateringar hur det går. Och sen så joinar jag dig i sommar. Lypsylfritt som sagt. Vi borde starta en hashtag. Lypsylfritt 2019. Ja. Och vi hoppas att vi får en tropisk sommar också. Exakt. Så att det faktiskt går att avvänja dig. Eller flytta till Barcelona, där du kommer ifrån ganska nyligen. Eller? Ja. Hur länge har du flyttat tillbaka? 2 år sedan ungefär nu. Och vi bodde där jag och Alex bodde där i 2 år. Mm. Kort ska jag bara introducera dig. Du är modell, du är träningsprofil och influencer kan man kalla dig för det när du är modell från början egentligen. Ja, om du frågar min manager så presenterar han mig som modellen som gör Instagram-arbetet också. Men man är lite av båda delarna och det där har varit lite kringelikrok. För modellagenturen har ju saker att säga till om Instagrammen. Och Instagrammen har jag valt en väg som kanske inte går helt i hand med hur modellagenturen vill framföra mig alla gånger. Så, men det är en balans. Mm. Men absolut, jag gör båda delarna, så säg vad du vill. Men är det både att de kan tycka till om hur du tar bilderna, hur nischen på bilderna är? Du ska få berätta mer. Du hör ju hur okunnig jag är om modellyrket. Men liksom hur du porträtteras i bilderna, eller att du är så aktiv i sociala medier så det konkurrerar mot dem? Aktiv hade jag kunnat vara. Men det är vad jag lägger ut för typer av bilder. Allt egentligen. Hur jag posar på bilder, vad det är jag visar. Okay. Kan du få ett sms sent på kvällen? Bara, du, det här, ta bort den här bilden. Nej, för att så stort inflytande kan de ändå inte ha. För att min Instagram är ju mitt varumärke och det är ju det jag gör. Så de kan egentligen bara komma med önskemål och åsikter. Och sen får jag välja vad jag gör och vad jag inte gör. Och jag gör ju modelljobben och Instagramen nästan 50-50. Så att det gäller att hitta en balans där så att man kan liksom få båda att gå framåt. Och båda hjälpa varandra också, samtidigt som de konkurrerar mot varandra lite grann också. Precis. Alltså jag menar att om du bygger ut personliga varumärken så blir du väl ännu mer attraktiv för modellagenturerna? Både och. Alltså hade jag varit 16 år idag, gått i skolan och inte haft en Instagram, då hade ju modellagenturen kunnat forma mig mer så som de hade velat att jag skulle vara och se ut för att få så mycket jobb som möjligt inom den branschen. Men nu har jag min Instagram och den är lite mer utmanande och lite mer vågad och lite mer liksom avskalad. Och det kan inte det funkar egentligen inte alltid till bredden av kunderna som modellagenturen kanske vill att jag ska placeras in i. Ja. Så det kan vara en styrka och det kan vara en nackdel också. Men fortfarande, jag måste ju jag har ju mitt varumärke och det är det jag jobbar kring och det är det jag vill liksom pusha framåt. När man är yngre, är det att man inte har ett personligt varumärke att de kan påverka mer, eller är det att man såklart behöver mer hjälp av modellagenturen, att du har nu mer koll på vad du själv vill och så, eller hur funkar det? Det är det. Alltså, hade jag gått i skolan och inte tagit ett enda steg ut i det fria livet än och en modellagentur hade sagt typ vi kommer satsa på dig och då ska du göra så här och du ska inte vara brun och du ska inte ha fransar och du ska inte, ja men allt vad det nu kan innebära. De hade kunnat forma mig för att jag vet inte vid det laget helt vem jag
är. Men nu ja, jag skulle säga att det är en ständig utveckling kring vem man är. Men jag vet ju betydligt mer vem jag är och vad jag står för idag än vad jag hade gjort om de hittade mig i den åldern. Då hade de haft mer makt kring att forma mig än vad de har nu. Vad är du nu då? Alltså i din modellpaketering. Fan, vad bondigt det där lät, eller hur? Ja, du får gärna utveckla, jag tänker. Alltså i din, vad ska jag säga, i ditt varumärke som modell. Vad är du? Hur skulle du beskriva den? För jag tror att det är många som tänker, vad pratar du om riktigt? Jag har ju, i och med att jag har tränat väldigt mycket och jag gillar att ta hand om mig själv, så har jag hamnat i... Jag har alltid fått gjort de modelljobben som är direkt kopplat till bikini eller underkläder eller träningskläder. Det är de som jag jobbar med mest. Alltså där handlar det om att använda kroppen, både utseendemässigt och kontroll. Vad finns det för andra kategorier liksom, som jag skulle förstå? Ja, det jag sysslar med är mest kommersiella jobb. Mm. Men sen har du ju fashionjobb där du fokuserar mycket på catwalks och du vet... Ja. Då hänger jag med. Och sen är du ju entreprenör också. Du har ett eget varumärke som heter Tigell. Och sen så är du ambassadör för Puma. Precis. Och du är här i Loungepodden, vilket jag är sjukt glad över. jag med. Det här ska bli kul. Du är uppvuxen i Nyköping. Mm. Jag förstår att man flyr till Barcelona då. Nej, alltså helt ärligt så älskar jag Nyköping. Måste du säga så för du vet ja, att folk hör. Jag är uppvuxen, alltså småstadstjej, uppvuxen där. Och såklart när man slutar skolan så vill man ju därifrån. Men nu när jag kommer dit så det är ju det bästa jag vet. Om man jämför med Barcelona så skulle jag säga att jag uppskattar ju svensk natur på en helt annan nivå egentligen. Med det här med, du vet, skogen och skärgården och klipper och du vet, det hittar du ju inte. Alltså Barcelona är ju supersoft. Med alla palmer och stränder och sådär. Men det är något unikt med naturen. Och just Nyköping, skärgården i Nyköping skulle jag säga är den bästa i Sverige. Okej, okay. Wow. Ja. Men du var där till, hur länge? Du var 21 när du flyttade, eller? Till Barcelona. Men flyttade du från Nyköping? Nej, jag och Alex hade bott i Stockholm 2 år och sen flyttade vi dit 2 år och nu har vi bott i Stockholm 2 år igen. Okej, okay. Det är 2 års liksom grejer. Vart ska du nästa? Nästa kommer nog bli en större satsning då man är halvårsvis på vinterhalvåret någonstans. Fast det kommer vara längre bort än Barcelona. Okay. Och resten av tiden vara här. Är det ett mål eller är det någonting som är planerat redan? Det är ett mål som vi har, men ett mål är till för att uppfyllas. Snyggt. Mm. Du fick idén om att du ville bli modell ganska tidigt, eller? Mm. Jag har alltid älskat att vara med på bild. Alltså när jag var... Men när jag gick i skolan, då började det där. Och jag minns att jag var... I högstadiet så var jag liksom tjejen med håret, du vet. För att jag... Jag använde så här, klippte nästan som en hockeyfrilla så det var kort här uppe. Och sen var det ändå långt och så gjorde jag så här mörka slingor, ljusa slingor och så hade jag vax och allt vad det nu var. Jag tyckte det var skitkul liksom. Ja, men så det började i skolan och blev tjejen med håret. Och sen så, men hur går man liksom från tanken från att tycka att det är kul på amatörmässig liksom nivå till att... För min del var det... Jag och min mamma var i Grekland tillsammans och då tog vi lite bilder på mig när jag stod på balkongen och postade och tyckte att jag var skitsnygg. Och sen när jag kom hem därifrån då satt jag med min dator. På den tiden då hade man ju sån här tjock dator, du vet, bred tjock dator. Och då ploppade det upp så här reklamer när man var ute på internet och då kom det upp någon så här... du vet, ansök till skönhetstävling, du vet. Så jag skickade bara in de här bilderna från balkongen och sen så sa de åt mig att nej, men du, vi skulle gärna vilja träffa dig i Stockholm liksom. Okay. Och då åkte jag vidare till Stockholm och så var jag på lite castings och sen så
så gick det egentligen hela vägen. Och finalen då var på Café Opera. Och på Café Opera under finalen så var det ju massa fotografer där och det var liksom rätt typ av människor. Så då hade vissa människor fått upp ögonen för mig. Jag var ju precis, jag hade precis fyllt 18. Alltså det var precis så att jag fick vara med liksom. Jag var superliten. Men nej, så efter det så hörde en fotograf av sig till mig vid namn Arman Dommer. Och han fotade jag fortfarande med idag. Så då gjorde vi en liten portfolioplåtning i Stockholm och jag tyckte det var superhäftigt. Och de bilderna skickade jag runt till så här modellagenturer och sen kom jag in. Ja. Så det var på den vägen. Jag hörde någonstans om att du hade ambition och mål att bli Victoria's Secret-modell. Ja, inom modellkarriären så anser jag att det är det mest... Det är det bästa du kan göra. Har du gått en Victoria's Secret-modell, då kan du liksom checka av att du har gjort det största. Sen såklart, alltså, får du en Gucci-kampanj, du vet, det är också superstort. Men för mig så har det varit den catwalken. Men sen har man blivit äldre och man har också granskat liksom hur de här tjejerna lever. För det är ju inte bara att åka iväg och gå en catwalk och sen är det klart, utan det innebär att du måste bo och leva i New York eller möjligtvis Miami, gå på castings, leva det livet och kämpa dig in för att kunna gå en Victoria's Secret-visning. Jag har själv haft kontakt med personen, den slutgiltiga personen som faktiskt väljer vilka som ska få vara med och inte. Det är en person som gör det? Ja, nej, det är många, men han är liksom högst upp. Och han har berömt mig för mitt modellande och sagt att jag har en killer look och allt vad det nu är. Och jag pratade lite med honom och han sa att nej, men det kräver att man bor i New York. Och jag skulle inte säga att jag är en New York-tjej riktigt. Det handlar ju om hela livsstilen. Och väljer du den vägen, då väljer du en ganska smal väg i hopp om att få någonting som alla världens tjejer drömmer om. Medan jag väljer hellre att ta en bredare väg med flera olika möjligheter och också sånt som jag själv har kontroll över och inte bara lägga liksom mig själv i någon annans händer i hopp om att något ska hända, förstår du? Mm. Sen såklart så måste man ju vara en öppen bok för att attrahera saker. Men man vill också ha flera utkastade spön. Ja, jag förstår det. Om du försöker, för jag misstänker att du måste nischa dig både ditt varumärke och ditt levnadssätt som du säger då. Mm. Och händer precis. Inte det, då har du gett upp massa olika möjligheter liksom. Ja. Men när du började då, hur liksom, när du fick kontakt med den här fotografen då, som du fortfarande jobbar med, så satte du igång på inom citationstecken riktigt då, eller? Ja, men i början så hade jag hade ju ett vanligt jobb och jag gjorde det där på sidan av. Det var ju innan jag hade en Instagram också liksom. Så då kom jag ihåg att jag jobbade en liten stund på så här en krog och jag jobbade lite på café och du vet sådär. Och så gjorde jag det. Och ju mer det jag växte och ju mer jag skapade för mig själv, desto mindre gjorde jag på det andra hållet. Men alltså, det är ju intressant nu när Instagram och alltså det här moderna influencer-livet, det här moderna liksom influencer, vad ska man kalla det för? Ja, i alla fall influencer uttrycket världen. Överhuvudtaget, ja. Men ja. Allt med Instagram som har kommit då. Nu är det väl alltså alla de som har många följare och tjänar pengar på olika samarbeten, de är väl modeller i en viss grad liksom, själva utan att ha agentur, alltså de är inte professionella modeller. Men de blir väl sin egna modell för sitt egna varumärke. Men ja, jag skulle inte kalla alla modeller, nej, absolut inte. Nej, och det förstår jag. Det förstår jag verkligen. Det jag tror klumpigt jag försökte säga är så här, är det en möjlighet för agenturer då att hitta talanger eller om man ska säga genom ja, det? Ja, alltså nu för tiden så får ju egentligen stora influencers får ju modelljobb just för att de är så, har ett så pass stort varumärke genom Instagram. Så det går ju åt båda hållen och det börjar smälta samman lite mer. Liksom. Och särskilt om du kollar på USA och den biten, då är det ju verkligen, du vet, de superstora kampanjerna, det kan det vara influencer liksom, som får göra det. Men finns det fortfarande
det här är säkert en jättedum fråga, men det är fortfarande, finns modeller som kan tjäna mycket mer på bara modellyrket än en jättestor Instagram-kanal, eller? Det där är så svårt att säga, för att vissa tjänar supermycket på Instagram. Marknadsföringen kan vara brutalt dyr. De stora etablerade modellerna tjänar också supermycket på bara modellandet. Så det är supersvårt att säga vilken som... Ja, du har inte koll på kontrakten på alla modeller i hela världen. Nej, jag Varför har du inte det? Du kommer till en intervju här helt oförberedd. Jag är ingen hacker. Bra. Men du hade också en liten dröm att spela fotboll när du var yngre. Jag spelade fotboll. Kanske inte hade dröm, men du spelade i 10 år, eller? Ja. Och sen friidrottade du en hel del och sådär också. Mm, det gjorde jag också. Så du höll på med träningen redan innan du blev så här professionellt intresserad av det? Mm, absolut. Absolut. Mm. Jag har alltid älskat. Och när jag var yngre var det ju mer, ja, men du vet, roliga grejer. Det var inte gå till gymmet för att forma någonting, utan då var det liksom fotboll och det var friidrott. Och ett tag körde jag trampolin. Alltså, hoppa studsmatta. Jag älskade att hoppa studsmatta. Liksom. Ja. Lära mig volta och grejer. Så. Det som jag tyckte var intressant när jag läste på lite grann om dig, sa att du var lite av en pojkflicka när du var yngre. Mm. Ja, men dels så växte jag ju upp. Jag växte upp med killar runt omkring mig. Min brorsa var 3 år äldre och mina 2 kusiner 89 och 91. Också några år äldre. Och det var alltid vi 4 som lekte liksom. Och det var ju ganska tufft. det var superkul, tufft. Men och också så mycket som jag bölade när jag var liten. Alltså, jag utvecklade en fake bölningsteknik. Alltså manipulation? Jag låtsades gråta ibland bara för att mina föräldrar skulle säga till min bror. Liksom. Men du lyckades få ut tårar och så också? Ja, alltså ja, absolut. Kan du fortfarande göra det? Om jag tänker på något väldigt emotionellt eller om jag får se någonting som berör mig, ja absolut, då kommer det tårar. Okej. Men vad var det du behövde liksom gråta ut för när du var yngre? För att få, alltså, var han taskig mot dig? Men du vet, han retade mig så mycket. Det roliga är att han kallade mig alltid olika namn. Bland annat Larsa. Och det egentligen är ju inte så hemskt, Larsa liksom. Jag vet inte vad det är. Det är ett namn. Aha, Larsa. Okej. Okay. Och när Anton kallade mig Larsa, då började jag alltid gråta, alltså på riktigt. Jag tyckte det var så nedvärderande. Jag tyckte det var så hemskt när jag kallade mig Lars. För vi tänkte att, ja, det här kanske man inte ska säga här, men vi tänkte att det var liksom en ful, lång, så här långa ben snubbe som vi såg framför oss liksom. Okay. Och när han kallade mig Larsa tyckte jag att det var supertaskigt liksom. Aha. Men var det för att du var ganska, jag såg att du sa att du var ganska lång och så när du var yngre? Ja. Var det därför eller? Nej, inte alls. Alltså, Larsa kallades jag även innan jag fick min längd. Liksom. Okej. Okay. Och du tyckte det var för den här fiktiva personen som ni hade framför er? Ja, exakt. Men varför jag tar upp det här? För jag läste någonting, jag vet inte om det stämmer eller inte, men jag läste ju att du hade sagt det i någon annan intervju. Du fick ganska ofta höra, istället för som kanske tjejer får höra när de står på sig eller gör någonting som är utöver det vanliga, så här, vad modig du är. Så fick du höra, är du mes eller? Alltså du blev utmanad. Det tyckte jag var riktigt intressant. Varför var det så? Nej, men allt handlade alltid om tävlingar och att våga och att vara bäst och att vara snabbast och att vara allt vad det nu var som kunde landa i toppen. Det blev ju så att jag blev en av grabbarna liksom. Så det var ju alltid så, till exempel om man var på någon nöjespark eller sådär. Det var ju inget snack om att man inte skulle åka fritt fall eller alla de här värstingarna. För att skulle jag inte åka, då skulle jag vara världens mes. Alltså världens mes. Då var det bara att göra det. Och jag var ju, alltså man hade ju inte samma medvetande då. Så jag var ju sjukt modig och framåt när jag var liten. För att du var i en sån kontext hela tiden? Ja, exakt. Det var inget snack. Alltså, det var ingen, du vet,
valmöjligheter egentligen, utan det var bara att du skulle gå den tuffa vägen jämt, och det var så det var. För det är ju ofta så, vi pratade inom så entreprenörskap och försäljning och sådär också, varför det är så få kvinnor jämfört med killar. Jag tror det är så här 30%, 70% eller 70% är killar och så. Och sen så kommer det ganska många de som ska inom citationstecken lösa problemet, som säger att nej, men vi behöver ändra kulturen inom entreprenörskap så att det inte är så utmanande och så hårt klimat och så, för att tjejer ska tycka det är intressant. Borde mer fokusera på mjuka värden och så. Så här, jag har funderat på det, om inte det är konstigt att säga så, som att kvinnor inte skulle tycka om utmaningar och liksom klara av hårda mål och höga mål och utmaningar. Alltså bäddar de vår säng på det viset, då är det ju så som vi blir sedda. Men skulle allt vara samma för båda, så skulle det inte ens bli en fråga på tal på samma vis. Det börjar ju ganska tidigt, och eftersom att du sa ju själv nu också, vilket var intressant, det fanns ingen annan värld för dig. Du var i kontexten, exakt, tävlingar och utmaningar och så. Exakt. Sen så kanske det är så att man kan tycka att det kanske inte borde vara så hårt klimat som unga, men det är en annan fråga. Då behöver det inte vara så för killar heller i så fall, tycker jag. Men ni blev uppväxta på exakt samma sätt. Precis, och för min del, det här visade ju sig på fler plan än bara liksom vad man agerar och vad man gör. Mm. Till exempel, jag skulle aldrig klä mig i rosa. Det var liksom, skulle jag behöva klä mig i rosa så hade jag tyckt det var lite pinsamt. Typ. Eller okay. Min familj gick alltid i söndagskyrkan när vi var små. Och då var jag och min bror, vi var tvungna att ha så här finkläder på oss. Uh-huh. Vi avskydde ju att sätta på oss där. Alltså det var så här, vi tyckte nästan att det var äckligt att ha så här, du vet, skjorta liknande grejer. Du vet. Uh-huh. Det var ju bara, så att vi hade en deal med våra föräldrar. De åkte alltid till en kiosk i Nyköping, och så gick vi in där och så sa de men nu får ni plocka på er lite godis liksom. Och det var därför, alltså det var den dealen. Okej, får vi godis så kan vi sätta på oss här och då kan vi gå. Ja. De mutar med socker alltså. Ja, fast alltså, sen skulle jag ändå säga att vi höll, det var inte så mycket socker ändå. Det här var söndagar, det var på helg. Men nej, så att jag var väldigt pojkflickig i de typen av valen. Jag hade liksom, jag köpte mina första jeans i sexan. Och då vet jag att en tjej i klassen bara, Jossan har jeans på sig, skulle hon skrika för hela klassrummet. Och jag bara nej. Och det var ju samma sak första dagen jag hade smink på mig. Det var också, då hade ju liksom alla andra tjejer hade ju haft smink på sig länge innan jag tog det steget. Men vad hade du istället för jeans då? Jag hade mjukisbyxor, så här prasselbyxor, du vet. Typ Adidas med såna här knäppgrejer. Exakt, när jag och pappa fick åka till Intersport och jag fick välja någon så här mysdress. Ja, för övrigt valde jag ju alltid Puma liksom, även då. Mm-hmm. Och det var ju typ sånt som jag älskade att glida runt i. Det är lite så samma idag. Mm. Alltså jag älskar att glida runt i myskläder. Mm. Och också är intressant, varför börjar med smink så sent? Alltså det är en jättekonstig fråga att ställa, men jag tycker det är intressant för att eftersom att du kanske har, som sagt, du kanske inte tänkte på det som alla andra. Jo, jag tänkte på det. Och jag visste ju om att folk runt omkring mig började och sådär. Men jag var inte så tjejig av mig. Alltså jag var mer tuff och jag ville liksom... Tyckte du de andra som hade smink var töntiga? Nej, det tyckte jag inte. Jag bara kände inte riktigt att jag var den här göra mig rosa om kinderna och bära rosa eller ha volanger. Eller alltså du vet, jag skulle aldrig komma med den utstyrseln till brorsan och kusinerna. Och bara, hej, det skulle inte finnas. Alltså det är för töntigt för mig då. Intressant. Med tanke på vad du jobbar med idag då? Ja, exakt. Nej, men... Lepsylen började du väldigt sent med. Ja, fast vet du, jag kände inte av det här när man var ung. Liksom, att när man tog Lepsyl då var man fast. Det är nu. Jag vet inte vad de har gjort. De kanske gammal. Har stoppat in saker i Lepsylen. Nej, du börjar bli gammal. Det är kört. Ja, livet är slut nu. Jag fyllde 25 och då var det över. Exakt, då är det slut. Då börjar läpparna bli torra. Ja. Sen är det lederna. Och sen är det rullstol. 35.
Ja, ja. Jag har precis känt att jag har vaknat. Jag har precis känt att mitt liv har börjat. Så ja. Låt inte mig skjuta ner det här. Jag ska vara negativ och du bara kör allt positiva. Ja, jag tycker inte du lyckats så bra då med din roll. Nej, jag tycker du är ganska positiv ändå. Ja. Jag ska nog bryta ner dig under den här podden. Okej, lycka till. Ja, vi kör. It's on. Om vi spolar fram till att du fick för dig att flytta till Barcelona då. Varför då? Jag och Alex har alltid älskat värme och sol och ljus. Alex vänner, som numera är superbra vänner till mig med, har bott där i många år innan. Både jag och Alex hade... Det var innan han började med Barry's bootcamp och då hade vi väldigt, väldigt fria liv. Så det spelade egentligen ingen roll vartifrån vi jobbade. Så då tänkte vi bara så här, vet du vad, ska vi göra det här eller? Det är liksom, vi hade ingen aning om hur länge vi skulle vara där, om vi skulle vara där för alltid, om vi skulle liksom komma hem efter ett tag. Vi hade ingen plan mer än att vi vill testa och dra dit. Så vi drog dit och jag skaffade en modellagentur där. Jag hade fortfarande kvar en i Sverige så att jag kunde kanske en gång i månaden så åkte jag tillbaka till Sverige och då kunde jag ju träffa alla, vilket bara var bra. Hur funkar det där? Alltså är man anställd eller är du liksom, har du ett kontrakt och sen så ger de dig jobb lite då och då? Eller alltså hur? Man har ett kontrakt med en mother agency i sitt egna land. Ofta så har du en mother agency där. Sen kan du ha andra agenturer runt omkring. Vilket min mother agency var ju fortfarande den i Sverige. Men jag hade en annan agentur i Barcelona. Och en i Tyskland och en i Sydafrika. Men de kräver ofta att man ska vara där för att jobba. Och jag är inte beredd på att leva där. Jag har mitt liv på den platsen jag väljer att vara. Men nej, så jag körde modellbiten och influencerbiten var ju igång då. Jag hade en fotograf där som heter Victor Kenzo som är helt underbar. Blev en jättegod vän. Så vi träffades liksom med jämna mellanrum och allt var väldigt maniana, om jag får säga det själv. Alex körde sin PT där. Det funkar ju vart du än är liksom. Mm. Så, ja. Du var 21 då eller? Ja, jag tror jag var 21 när vi flyttade. Ja. Sen började du med hur lång tid, alltså, du har ju för övrigt, du har över 1 miljon följare på Instagram, vilket precis. Är helt absurt. Det är, vilken makt. Har du fått dig ibland så här kliar i fingrarna och lägga ut någonting som du verkligen inte borde göra? Typ någon så här galen ståndpunkt typ. Ja, nej men kanske det är väl lite så här att man inte riktigt på det viset, men däremot så har jag en hel värld med mig själv liksom, som är väldigt inne i liksom, ja, med meditationen och yogan, och jag skriver dagbok varje dag, jag analyserar mina drömmar, du vet, jag har en väldigt bred värld i min inre värld, men jag kan inte sättet jag liksom byggde upp min Instagram på var att jag la ut bilder som jag visste blev uppskattade och som jag visste att folk ville se och som delades och gick bananas och spreds och på så vis växte kontot. Det är kanske inte de här bilderna på en dagbok som jag lägger. Alltså, du vet, det är inte det som har varit uppskattat tidigare, utan det har varit... Men vet du det? Har du testat? Ja, jag vet. Jag vet, vad folk vill se och vad de vill ha. Men samtidigt är det så här att jag är faktiskt i den processen nu. Att väg visa, själv, typ. Ja, precis. Att man liksom kan connecta den inre och den yttre världen lite mer och visa mer vem man är. För att jag har... som det går hand i hand med mitt modellande. Jag gjorde mycket modelljobb för underkläder och för bikinis och för träningskläder, och det är liksom snygga kroppsbilder och det har ju gått superbra, och det är också det som jag har delat mycket. Men samtidigt så känner jag väl att jag skulle vilja dela mer av vem jag faktiskt är, för att det är skillnad att vara ett snyggt ansikt eller en snygg människa på en bild som ingen vet något om, mot att faktiskt lägga upp saker som kanske inte är en fröjd för ögat men som visar djupet av mig. Mm.
du är ju 25 år, men du känns äldre. Vad liksom i det här vägskälet, hur tänker du då? Alltså är det att hur ska du börja, eller är det att om du ska börja göra det? Nej, jag kommer börja göra det i samband med att jag ska ta en utbildning. Jag ska utbilda mig till yogalärare i Indien. Så jag åker i april. Det kommer ju vara uppstarten till att... för att yoga är en stor del av mitt liv. Yoga och meditation är ju liksom... det är mitt batteri. Om jag då kan göra en utbildning för mig själv, som egentligen är ren och skär självkärlek. Mm. Att då kunna dela den till andra som hittar sig själv. Och vara en del i deras personliga utveckling. Och kunna arrangera grejer runt omkring yogan. Då kommer det falla mer naturligt för mig och lägga ut och posta kring det. För då har jag också någonting att ge. Så ja, absolut. Jag står i ett vägskäl där jag försöker koppla samman min yttre och min inre värld. För att jag har gått så långt i det yttre och jag har gått så långt i det inre. Men de har inte riktigt varit sammankopplade. Mm. Det är två olika liv nästan. Ja, typ. det är ju det. Ja. Men jag skulle säga att den inre världen, det är det som gör att jag kan vandra harmoniskt i den yttre världen. Jag fattar, även om det lät lite skumt. Nej, men det, ja, precis. Men det betyder ju också att du borde vara ganska bra på att koppla bort allt annat. Eller? Ja, egentligen, du vet, det är så mycket som händer nu och man har en drös av grejer på sin to-do-list varje dag. Men en punkt som står på min to-do-list, det är liksom att meditera. Jag ska få in meditationen och dagbokskrivandet varje dag. För att det tycker jag är minst lika viktigt att göra som de måste-grejerna som är i den yttre världen. Liksom. Det är där som jag utvecklas och det är där som jag... du vet, om man inte tar tid med sig själv så vet man inte riktigt vem man själv är, utan då kan många identifiera ju sig med sitt yrke till exempel, för de bara jobbar, så tränar de, så äter de och sen går de och jobbar och helt plötsligt har de ju glömt bort att tänka efter och framförallt känna efter, och det är det som jag får utrymme för i de här stunderna. Och när man känner efter, då vet man också hur man ska hantera allt annat. Du pratade om målsättningar och dagböcker och meditationen. De är ihopkopplade egentligen på sätt och vis. Liksom. Mm. Men hur jobbar du? Alltså hur mediterar du varje dag? Eller? Mm, jag försöker få till det minst en gång om dagen. Och har du det som ett pass eller hur? Alltså, det är ju alltid bra att lägga den på morgonen, för att då är du redan lugn i kroppen och du har precis vaknat och du vet, du har lätt till att koppla upp. Men det som jag har som min morgonritual när jag vaknar, så det första jag gör, Alex har förmodligen redan gått till jobbet då, för att han börjar ju väldigt tidigt, så det första jag gör är att ta upp min dagbok. Och sen skriver jag ner vad jag har drömt. För jag kommer alltid ihåg vad jag drömmer. Är det sant? Det är en färskvara. Alltså börjar du reflektera över dina drömmar, då blir du mer connectad till dem. Och du kan plocka, till exempel om jag bara kommer ihåg vissa sekvenser av en dröm, så sätter jag mig och skriver. Då trillar fler och fler poletter ner. Och helt plötsligt så har jag hela min dröm nedskriven. Och fan sjukt. Först så skriver jag ner den och sen så efter det så reflekterar jag kring vad den försöker säga mig. Alltså varför händer det här? Vad försöker de här situationerna lära mig? För att oftast beroende på hur du mår i ditt vardagliga vakna liv, det är liksom beviset på vad som händer i dina drömmar. Är du orolig eller stressad eller du vet, mår lite dåligt,
då kanske du, ja men då kommer drömmarna visa sig lite mer mardrömsaktiga, om man säger så. Det kanske blir lite obehagligt. Medan om du tar hand om dig själv och mår himla bra och är i kontakt med dig själv, då kommer du se ljuset i dina drömmar också. Det är helt sammankopplat. Och jag tycker ofta att jag kan ta lärdom av vad det är jag drömmer. För att ofta är det någonting kanske som jag inte har tagit tag i mitt vakna liv, som jag på någon typ av på något vänster så möter jag liksom den situationen, eller jag upplever någonting i drömmen som får mig att fatta att jag måste ta tag i det här, i det vakna. Fan vad intressant det här är. Ja, nej, men det är sjukt intressant faktiskt. Jag älskar det här. Jag kommer ihåg mina drömmar mer när jag var yngre. Jag har reflekterat över att jag inte kommer ihåg mina drömmar typ aldrig längre. Nej. Men är det för att jag typ... Man kan ju också stänga av det. Alltså om du säger så här, nej, jag kommer inte ihåg mina drömmar, då är det klart du inte kommer ihåg dem. Men om du vaknar på morgonen, ge det så här 5 minuter. Sitt där och så, du vet, efter 3 minuter du kommer bara, skit också, varför sitter jag här liksom? Men det kan också hända att saker och ting, om det bara trillar ner en liten sekvens, alltså någon liten grej som du kommer ihåg i bakhuvudet, börja skriva om den och sen kommer det förmodligen släppa. Så man kan ju väcka det till liv. För ju mer du reflekterar kring dem, desto mer kommer du börja komma ihåg. Och syftet med att göra det, menar du, är att det blir en jäkligt bra reflektionsövning och att man kommer i kontakt med sitt undermedvetna lite mer då? Det är det där. Det är en direkt kontakt med sitt undermedvetna, och sitt undermedvetna försöker alltid säga dig någonting. Du drömmer inte saker av bara en slump. Alltså saker och ting händer ju för att det behöver hända, för att du kanske ska förstå någonting. Men tar man inte tag i att försöka förstå det, då är det en olöst ekvation. Okay. Så man kan bli liksom smartare genom att förstå vad det är man drömmer. Det kan jag tänka mig. Mm. Och det första jag gör är att ta upp telefonen. Det måste vara det värsta som man kan göra. Mm. Ja, egentligen så är det ju det. Men du gör inte det. Du plockar upp och du börjar tänka på dina drömmar. Ja, exakt. Mm. För att börja göra annat och sen ska jag sätta mig och skriva om dem, ja, men då kan det vara luddigare. Om jag sätter mig vid mailen eller mobilen innan. Och då har du direkt klivit in i, okej, vad ska du göra? Vilka har mässat? Det. Och det är lätt att göra det. Men då skriver du ner allt. Mm. Skriver du ner varje dröm då? Och sen så sitter du och reflekterar. Vad försöker det här säga till mig? Mm. Och sen är du klar. Det är din dagbok, eller? Min dagbok är så mycket mer än bara drömmarna. Men vad är det mer då? Ja, det är egentligen om allt egentligen, men mycket emotionellt, mycket tankar som går, mycket insikter. Jag skriver alltid ner insikter. Till exempel nu när jag var i Colombia så gjorde jag ju liksom stora mindmaps med insikter och vad det är jag ska ta med mig när jag kommer hem och vad det är man ska tänka på. Så, ja, det är det egentligen... för hand eller är det digitalt? Det är för hand, jag har inte ens rader i min dagbok. Alltså, det är bara blanka papper, så att jag kan ju rita också om jag skulle vilja. Jag älskar att rita. Men alltså, har du ingen struktur för din dagbok? Nej. Det är bara insikter. Kan det vara, är det ofta från saker som hänt dagen innan? Om man skriver regelbundet så blir det ju ofta att man återberättar vissa saker som man tycker är värt att återberätta. Och i återberättandet så kommer det ju upp tankar kring beteenden, kring händelser, vad du känner, hur du ska tänka. Alltså då reflekterar man ju kring händelserna. Liksom. Mm. Men ibland så är det ju liksom så att man bara återberättar något sjukt roligt eller något sjukt värdefullt. Så alla mina så här värdefulla stunder som jag har haft, de står ju nedskrivna liksom. För jag vill kunna sitta med gråa hår när jag är gammal och läsa igenom de här. Alltså nu när du säger det så blir man ju ångestfylld av varför man inte har gjort det här tidigare. Liksom. Och jag har faktiskt på riktigt funderat på det tidigare. Att jag ska vakna upp och skriva ner några rader i mobilen bara. För när jag råkar hitta
Jag har ju så här min stationära dator från typ så här 10 år sedan kvar. Mm. Och när man öppnar den så hittar man massa bilder som... Då blir man lite ledsen att man har tappat minnen från så här lång tid. Så bara att bara ha skrivit ner saker och ting. För när man ser det, då får man en känsla från hur det var tidigare och så. Nu har jag ju bara allting i huvudet. Så ja, försvinner det. Nej, men du ser ju också... På sättet du skriver så ser du ju hur du har mått. Mm. Alltså om jag kollar, du vet, Barcelona-tiden, så läser jag, ser ju mitt välmående objektivt. Jag ser ju när jag har mått riktigt bra och när det har varit riktigt tufft i mitt sätt att skriva, hur jag tänker. Och det är också så här, det blir som ett facit kring sin historia. Och jag skulle bara säga till dig, nackdelen med att du gör saker och ting digitalt är att det kommer förmodligen försvinna. Alltså om du skriver för hand eller om du, då är det the old ways liksom. Svart på vitt, bokstavligt talat. Ja, och det är egentligen, för jag har hur mycket som helst digitalt, men jag vet inte hur jag kommer sitta med så här hårddiska som gammal liksom. Det är bättre att om man utspritt bara ska skriva överallt, olika appar, olika sajter och allt. Exakt. För det. Ja. Om man bara ska skriva eller rita eller göra någon sån här grejer, då skulle jag rekommendera att göra det för hand. En dagbok kommer ju bli väldigt väldigt personlig. Och det är ju till för att den ska vara så personlig som möjligt liksom. Är du inte oroad över att någon annan tar upp den och kikar i den liksom? Skulle jag tappa bort min dagbok som jag har skrivit i från 2019, då, alltså jag hade hellre tappat bort plånboken, mobilen, allt annat. Alltså det är det mest värdefulla jag äger hemma någonsin. Det var någon gång vi var i Colombia, så åkte vi taxi och så skulle vi bara gå in och köpa frukt. Och alla lämnade sina grejer i bilen och så gick vi in och köpte frukt. Jag bara, vad håller jag på med? Tänk om taxichauffören åker iväg. Alltså då, jag vet inte vad jag gör. Så jag sprang tillbaka till bilen och bara, det blir ingen frukt. Nej, så att jag är sjukt försiktig om den liksom. Och hur ofta tittar du, alltså hur ofta går du tillbaka i gamla saker? Det är en bra fråga faktiskt. Jag går inte så himla ofta tillbaka, för att när du skriver ner så lagrar du saker i ditt minne liksom. Även om du kanske inte kommer ihåg exakt saker i detalj, men du lagrar saker, och i och med bara den processen att du har skrivit ner det så ligger det i dig på något vis. Så det är inte så ofta jag går bak, förutom om det har varit, ja, nu i Colombia liksom, värsta utvecklingsresan. Då har jag ju gått tillbaka, för jag vill kolla insikter, jag vill kolla så här grejer jag skulle kolla upp. Jag har ju skrivit ner massa tips, du vet, vad jag ska kolla på för, ja, men du vet, YouTube-klipp och vad det är jag ska söka på. Du vet, då går jag ju tillbaka för att uppdatera mig om saker som jag har lärt mig. Men nej, annars går jag inte tillbaka så ofta om jag inte liksom söker någonting. Så just nu är det en övning för att liksom befästa de känslor och tankar som du har. Att göra dem ännu tydligare i ditt huvud när du skriver ner dem. Sen när du är gråhårig, när du är 105, då ska du in och läsa allting. Ja, exakt. Herregud, tror du att du kommer bli 105? Du kommer bli 105. Ja, men tror du att du kommer bli 105? Jag tränar inte lika ofta som dig och äter inte lika nyttigt. Jag äter på McDonald's för ofta för att bli 105. Men alltså, jag tror så här att tror inte du att du kommer bli 105, då kommer du inte bli 105. Fuck. Jag tror jag kommer bli 110. Från och med nu. Det är bra. Ja, men det ligger faktiskt någonting på riktigt i det du säger. Ja. Så, ja. Men alltså, jag vet inte på riktigt om jag vill bli så gammal. Men om du mår som du gör nu? Ja, men, alltså, om man mår super liksom. Men jag tror att... Så jag lämnar tillbaka den till dig. Om du tror att du inte kommer vara fullt frisk när du är 105, då kommer du inte vara fullt frisk när du är 105. Frisk kommer jag vara. Det är bara det att jag vet inte om jag kommer vilja leva så länge. Varför då? För att jag tror inte att det här är det enda livet vi har. Och jag skulle vilja... Jag vill avsluta på topp. Och jag tror, jag ser mig själv sitta och vara väldigt, väldigt nöjd och tillfredsställd i äldre dagar över vad jag upplevt, vad det är jag har förstått, vad det är jag har gjort. Så jag tror att man kommer känna liksom när...
det är dags att kliva över till andra sidan. Men, varför har du så bråttom till andra sidan? Nej, jag har verkligen inte bråttom. Jag vet bara att jag vet bara inte om jag vill bli 110 år. Liksom. Okej, vad vill du bli då? Måste man sätta en siffra? För då har jag ju legitimerat den åldern. Och jag tror det, jag vill nog inte riktigt... Du jobbar ju med mål. Ja, men just så här när det handlar om döden, då vill jag inte utsätta en siffra när jag ska lämna. Liksom. Det vill jag inte göra, för då kommer den siffran finnas här. Liksom. Och sen när jag blir så gammal, då vet vi inte vad som kommer hända. Det är sant. Då kanske du ångrar dig. Då kanske du vill ha 3 år till. Ja, exakt. Då ska vi inte sätta någon siffra. Nej. Men det är ju så många intressanta grejer du har sagt i det här. The afterlife. Det finns ett till steg för dig, eller? Jag tror vi har många liv. Men du kommer inte vara medveten om ditt... Alltså när du föds igen kommer du inte vara medveten om det här livet du har idag. Men jag tror absolut att vi är vår själ. Vi får vår kropp, vårt tempel som vi ska ta vara på och ge kärlek till. Och sen när det är dags så kommer vi gå tillbaka till andra sidan där vi var innan vi kom hit. Och jag tror absolut att vi har många liv. Liksom. Och jag ser inte att saker och ting tar slut. Jag tror bara att det är en transformation från det här fysiska till något annat. Mm. Mm. Är det kopplat till någon religion för dig eller är det bara spirituellt? Nej, det är inte kopplat till någon religion skulle jag inte säga. För man kan kalla det vad man vill. Alltså, jag tror ju på något högre. Universum existerar och vi är en del av universum. Liksom. Och jag tror på att jag tror på karma. Att vi ska vara goda människor och göra goda handlingar. För att det kommer ge tillbaka till oss. Och det tycker jag är så i riktiga livet också. Jag vet själv, om jag gör någonting lite dumt, då får jag tillbaka det. Det är så det funkar, alltså jag vet det. Alltså jag tror bara egentligen på att vi ska vara goda människor och vara medmänniskor. Liksom ge kärlek till oss själva i första hand så att vi kan ge kärlek till andra. Det är den vägen det måste gå. För har du ingen kärlek för dig själv, då kan du inte ge kärlek till andra. Att du ville sluta på topp. Mm. Vad är att sluta på topp då? Jag ska sitta så här i en fåtölj, precis som jag gör nu. Du har visualiserat det här. Ja, nej, men jag ser mig själv. Och det är faktiskt egentligen efter att min healer har berättat det här för mig. Och sen dess så har jag sett det framför mig. Liksom. Och hon ser mig sitta gammal och grå med barnbarn och allt sånt. Och vara supernöjd och tillfredsställd och väldigt vis kring livet som man har levt och vad man har upplevt och vad man har valt att göra. Att man liksom inte, att man kanske har varit, jag ska inte säga risktagen, men man har varit den som har vågat, man har varit den som har gjort och inte den som har tagit ett steg tillbaka. Så att jag vet om att jag kommer inte vara den som sitter där och ångest för att saker och ting ska ta slut, utan snarare att man kommer vara tacksam för vad det är man har fått vara med om under det här livet. Utmanat livet och gått all in egentligen. Ja. Du sa healer. Mm. Vill du berätta vad det är? Healer är en slags, folk kallar det olika, men en slags spådam, eller du kan kalla det vad du vill. Medium. Mm. Medium är egentligen det bästa. Mm. Medium, bra där. Ja, men det... Du lär mig grejer. Jag kan det här med ord. Ja, det är bra. Nej, men jag har ju ett medium i Eskilstuna som jag brukar åka till med jämna mellanrum. Okej, du åker ända dit. Ja, det tar ju liksom. Men jag ser till att så här jobba på tåget och lite sådär. Eller ofta så försöker jag bara förbereda mig för att vara in. Ja, jag är inte din chef. Du behöver inte förklara att du jobbar på tåget vägen. Nej. Nej, men det tar ju faktiskt typ en halv dag. Alltså för att det tar en timme med tåg dit och sen ska du gå dit och sen ska du ha besöket, sen en timme hem. Mm. Så det är långt. Då måste det ju vara värt det också. Men ja. Måste det passa dig? Alltså det måste vara rätt person. Ja. Vilken dum fråga. Jag har en person här i Stockholm också. Okay. Men varför jag tog upp henne i Eskilstuna är för att det var hon som
sa det här om alltså, att hon såg mig som gammal. Okay. Och egentligen, du vet, det kan ju låta lite så här flummigt och hokus pokus och du vet, men det handlar inte bara om att dra dit och spåa och du vet kolla tidigare liv och sån här grejer, utan jag ser det som att det är ett investerande besök i dig själv, för att man lär sig väldigt mycket. Alltså, besök kan ju vara diskussioner som vi har just nu, att hon kanske säger vad hon känner in och vad hon får till sig. Mm. Och du kan fylla i vad som stämmer och liksom bygga på och helt plötsligt ha en diskussion om det mest relevanta, för att de känner ju oftast in det som behövs lyftas upp. Ja, men det blir ju lite som en, inte terapi, men förstår du vad jag menar? Alltså det blir utvecklande liksom, man pratar om relevanta grejer. Så jag tycker att det är supergivande att göra det. Jag förstår helt och hållet. Och när du säger flummigt, jag är helt övertygad om att det finns någon eller några som lyssnar som kanske tänker så. Ja. Men alltså, vem fan är folk att säga att någonting är flummigt? För så länge du känner att, du var inne så, du ser det lite som terapi och du tolkar det som någonting, du kanske tolkar det religiöst eller tolkar det vad fan som helst. För mig är liksom religion, jag skulle nog inte ägna mitt tid åt religion, men samtidigt så skulle någon som är religiös kanske inte tycka att min tid att sitta och prata med dig om sån här typer av frågor är värt den personens tid. Mm. Det här får jag väldigt mycket ut av, att prata om hur du uppfattar livet och vad som funkar för dig och så. Det är för mig min meditation eller mitt sätt att komma vidare i livet och förstå liksom och så. Så jag gillar att prata med människor, vissa gillar att prata med Gud och vissa gillar att prata med medium. Exakt. Så allt handlar ju om den connection man får med sig själv och sin tro och sitt hopp. Alltså det är där, du vet, jag tycker det är superfint med religioner, för att det är deras sätt också att connecta. Och det här är mitt sätt att connecta, men det viktiga är att vi håller oss connectade liksom. Mm. Så att man inte bara kör över sig själv och inte hinner tänka. Men det som jag tycker är extra intressant är att du har ett yrke som är väldigt, väldigt ytligt och inte, alltså jag menar inte på något negativt sätt, och sen så har du ett enormt liksom djup bakom som du praktiserar dagligen. Mm. Så du var verkligen som du sa tidigare där, att det är nästan som två olika liv liksom. Mm. Är yogadelen kopplad till meditationen och de här övningarna som du gör varje morgon? Mm. Alltså, efter dagboken, är det då du... Jag är medlem i en app som heter Bruce. Och där får man tillgång till alla olika yoga, ja, jättemånga olika yogastudios runt om och utanför Stockholm stad. Så där kan man ju bara egentligen välja vilken där man vill gå på. Okay. Och jag älskar ju kundalini. Det är liksom yoga typ. Du har vinyasa och ashtanga och sen har du kundalini. Ja, du får ta det till barnnivå när du pratar om det. Ja, mig men därför jag förklarar. Mm. Nej, men så jag brukar välja lite olika typer därifrån. Just för att liksom bredda min egna kunskap i det och testa på nytt. Sen kan man ju göra yoga hemma, men jag brukar mestadels meditera och sen brukar jag liksom stretcha och kanske göra vissa yogaövningar, men själva klasserna det är olika. Mm. Det är superkul. Och sen så när du har gjort dina övningar då, du ska skrivit i dagboken och så. Mm. Är du ute och träna då eller vad gör du sen? Sen så skriver jag upp min först så gör jag en vitamindrink på morgonen. Vad innehåller den då? Jag har en bas. Jag får hem Josa. Josa Sverige heter de. Och där finns det en gul juice som jag har som bas. Mm. Det är ginger och lemon och alla de här syrliga grejerna. Och sen drar jag i massa superfood. Spirulina och vetegräs och MSM och rödbetapulver. Gurkmeja. Ja, så jag gör min lilla morgondrink där. Mm. Och sen efter det så skriver jag upp en to-do-list. Det här är alltså förutsatt att jag inte har plåtning den dagen. Men då skriver jag upp en to-do-list, vad det är jag ska göra på dagen.
Och jag började beta av den tills att jag känner att jag behöver en paus. Då brukar jag ha med frukost och den kommer väl typ 11-12 någon gång. Så jag kör lite så här. Det blir lite periodisk fasta även om jag har det, för det är bara dryck innan liksom. Och sen har jag alltid någonting jag ska till, alltså något möte eller någon behandling eller någonting liksom. Så då kommer jag iväg och så lägger jag liksom träningen när det passar efter det. Så det är inte alltid en specifik tid du har träning? Nej, mina dagar är jätteolika. Alltså ibland så, jag gillar ju att lägga, efter jag har gjort to-do-listen och behöver komma ner i varv, då gillar jag att lägga meditationen. När jag har betat av lite saker. Tränar du varje dag? Ja, någon typ av träning liksom. Ibland när jag yogar så tränar jag inte på gymmet. För att förut så hade jag liksom, ja, men 6 dagar i veckan gymmet och varje morgon sprang. Men nu har jag fått upp intresset liksom för så många olika andra grejer, så att då varierar jag lite. Men jag får ju alltid in ett bra överkroppspass, ett bra underkroppspass, vara fokus på rumpa liksom, alltid. Och sen har jag ett Barry's bootcamp-pass där Alex är tränare, fredagar alltid, innan man går på helg, det är sjukt skönt. Okay. Och sen så lägger jag in liksom lite yoga, olika. Och dieten var intressant också. Typ periodiskt fasta, eller? Ja. Kan du berätta vad det är att du har, ja, du äter under vissa tider bara? Ja, exakt. Man äter under vissa klockslag. Mm. Ofta så väljer man kanske 12-8 eller 13-9. Och det är bra för att? Det är bra för din kropp mår bra av att vara i ett fastande tillstånd. Där den får jobba med mer än bara ta hand om födan du trycker i dig liksom. Och sen eftersom jag behöver tänka på min form, eftersom jag modellar, så är det ett väldigt plus i kanten för mig när jag bara dricker efter på kvällen, att jag bara dricker, och sen på morgonen att jag bara dricker liksom. För det är lite, det är rensande. Jag ser alltid till att dricka mycket vatten. Om jag får tolka det bara, det är också för att matförbränningen kommer igång när man fastar periodiskt. Ja. Och du gör du matlådor under helgen för hela veckan? Jag gör matlådor till Alex. Jaha. Ja, för att han är iväg och han jobbar superlänge. Vissa morgnar går han upp 5. Och kommer hem liksom 8 och är inte klar med grejerna förrän typ 9 liksom, 10. Och då, eftersom jag jobbar mycket hemifrån och jag kan forma mina dagar lite som jag vill, så är det jag som handlar, lagar mat och förbereder lådor till han. Jag gillar att laga det jag ska äta eftersom jag har möjlighet. Men vi äter ju väldigt olika. När jag lagar för honom så är det ju helt andra innehåll. Jag äter ju till exempel lite kött och kyckling. Okay. Men det på vinterhalvåret är ju det som Alex äter. Ja, du äter fisk bara om det ska vara kött? Ja, jag äter mycket veganskt egentligen. Men ibland kör jag in fisk och äter ägg också. Okej. Okay. Jag skulle väl ändå säga vegetariskt, för att jag har inte så himla strikta regler. Om jag älskar ju ost till exempel. Så om till exempel nu ikväll och jag och mamma ska ut på middag, då kanske vi tar en liten ostbricka och något glas liksom, du vet, då går jag ju urifrån. Jag har liksom inte så strikta ramar, men jag äter väldigt cleant och naturligt och mycket liksom veganskt fisk. Men vad byter du ut alltså proteiner till? Är det bönor? Och... Ja, bönor, linser, kikärtor. Jag äter ju som sagt fisk liksom. Du vet, den här världen är mycket större än vad man tror. För att om man tänker att man ska äta på vegans liksom, så tänker man så här, men gud, vet jag, kommer inte kunna äta någonting. Visst, det blir svårt om man, det är därför jag är inte så himla strikt, för att om jag går ut och äter så ska jag ändå kunna hitta någonting och inte vara världens krångligaste människa liksom. Men det blir svårare. Sen kanske inte det är svårt i grunden. Nej, för om du utbildar dig alltså, och gräver ner dig själv in i att faktiskt kunna lära dig, då finns det hur mycket som helst och du äter roligare. Alltså det är det som jag kände, för jag har gått många år på en diet då jag ätit 100 gram vit fisk,
grönsaker och en halv avokado till varje mål, lunch, middag, varje dag. Länge liksom. Och jag var ju stenhård. Alltså det var ju superbra för formens skull liksom. Mm. Men det var ju inte jätteroligt efter ett tag. Alltså du äter ju mer för näringen, inte för att det är gott. Och jag är en person som älskar allt som, alltså jag är en riktig livsnjutare. Alltså allt som kan få mig att njuta älskar jag. Och när jag hittade det här att, du vet, att börja äta lite mer veganskt, kunna göra för det första större mål, roligare mål, mål, mer färg. Alltså du vet, det finns så, det var typ som att du öppnade liksom en helt ny värld. Och jag bara wow, du vet, för jag älskar ju att, alltså det är en helig stund när jag väl äter. Då ska liksom mobilen bort, fokus, närvarande med maten och liksom... Du gör det? Ja, alla behov vi kan täcka. För vi har ju många olika behov. Och varje gång vi kan täcka ett behov så har vi möjligheten att se det som självkärlek. För det är självkärlek. Varje gång du får ge din kropp föda när du är hungrig, då är det ju en helig stund. För att alla i världen kan inte ens få föda när de är hungriga. Så sätter man det i perspektiv så blir det plötsligt en väldigt helig stund. Ja, jag känner att det är liksom en lyxig stund när jag har gjort någonting som jag faktiskt verkligen uppskattar och förmodligen kanske tränat innan, fastat innan och sen äntligen får jag sätta mig och äta min mat. Då är det liksom bort med allt runt omkring. För om du sitter med datan och äter samtidigt, då har du inte samma uppmärksamhet kring maten. Alltså, du känner inte den tacksamhet som du hade gjort om du, än om du bara hade ätit den. Liksom. Ja, man känner inte smakerna, man känner liksom inte att man kanske till och med blir mätt under tiden. Liksom. Exakt. Och du var ju borta i Colombia. Du åkte ju dit och hade, jag såg på din Instagram då att du la undan mobilen helt. Ja, eller snarare, vi var på en plats där det inte fanns mottagning. Ja. Så jag hade ingen val, men jag hade ändå, jag hade valt att vara så mycket ifrån uppkopplingen ändå. Men det hade inte varit lika lätt om det faktiskt gick att vara uppkopplad. Men hur var det? För du jobbar ju bokstavligt talat med din mobil varje dag, varje sekund nästan. Ja. Och sen så åker du till Colombia. Hur länge var det? Vi var borta ungefär 3 veckor. Okej, okay. Är det första gången någonsin du har lagt bort mobilen i 3 veckor helt? Ja. Jag får panik bara av tanken av det. Ja, det är första gången. Jag kommer inte ens ihåg, alltså, det måste vara innan jag var 18 liksom, som jag gjorde så. För att man, ofta när vi reser så har jag liksom ett samarbete med något hotell som jag ska dokumentera och det ska ta snygga bilder och man vill visa. Liksom, men det här var... Det var så fint för att jag var så närvarande hela tiden. I varje stund var jag så närvarande. Jag släppte liksom tänket på att behöva visa vad det är jag upplever och vad det är jag gör. Hur lång tid tog det innan du kunde koppla av allt? För jag misstänker att du har en yrkesskada av att du ser ett riktigt fint träd och så bara, det här är en bra bild. Då. Nej, så här fort gick det. Jag hade förberett mig innan. Jag hittade en app som heter Later. Och där kan man tidsinställa Instagram-inlägg. Så jag tidsinställde ett var tredje dag under alla de här veckorna. Så att det skötte sig själv när jag var borta. Det här gjorde jag både för mig och mitt företag Tegel. Okay. Så att bilderna kom upp automatiskt. Du gör inte det annars? Alltså tidsinställa? Jo, sen jag hittade den appen så gör jag ju det. Men innan det så körde du manuellt? Ja, okay. Alltid. Och det här var ju liksom en gåva in i mitt liv. Att man kan börja tidsinställa och vara en vecka förväg. Mm. Sen är det alltid uppskattat att kunna uppdatera saker live om vad som faktiskt händer. För att det är alltid uppskattat. Liksom. Men det kan man göra på storyn också. Exakt. Mm. Egentligen det var inte alls svårt för mig att koppla bort. För att jag har liksom inte den... Om jag har bestämt mig för någonting, då släpper jag också pressen kring det. Okay. Väldigt viktigt, för att annars är du ju inte där 100%. Men vad tog du med dig då? Du fick ju 3 veckors ren och skär reflektionstid. Ja,
Det största jag tog med mig hem är en stor tacksamhet för vad det är jag har varit med om och vilka insikter jag har tagit med mig, och en tacksamhet kring vart jag befinner mig i mitt liv idag. En tacksamhet kring att jag har en god hälsa. För har vi hälsa, då kan vi vara lyckliga. Det är liksom, det är så det är. Mm. Alltså, när du inte har hälsa men du har allt annat, då är det liksom skit ändå. Och uppskattningen kring att kunna ta hand om sig själv och se till att välja. För vi kan ju göra saker så här och typ tycka att de är jobbiga och bara så här rada igenom dagen och bara, du vet, måste göra det där. Men om du faktiskt bara ger dig själv till allt du ska göra och alla behov du kan täcka. Till exempel om du varje dag, från att du har tar det här med datorn och maten till exempel, från att du slänger i dig någonting och släpper inte jobbet till att du bara okej, tre gånger om dagen, då ska jag ta den här stunden för mig själv. Liksom. Den är bara för mig själv där ingenting annat kan störa. Det är liksom någonting som, gör du det, implementerar du det i din vardag, så har du plötsligt höjt din vardag väldigt värdet, mycket. Liksom. Och det är sådana små grejer som jag tycker man ska tänka på. Och sen också kan man fråga sig själv varje dag, vad har jag gjort idag för att bli en bättre människa? Så att man ser till att upprätthålla goda gärningar. Och det kan liksom vara att, om du vet, ring din farmor och farfar som är liksom i äldre dagar, som du vet, ditt liv bara rusar och de kanske inte ringer dig så mycket för att de tänker att de liksom stör dig i ditt upptagna liv, men i slutändan du vill inte stå där och ångra någonting som du inte gjorde. Så tänk på liksom dina nära och kära och vad du kan bidra till där. Alltså jag tror helt klart på att du kan bidra telepatiskt om du ägnar stunder till att verkligen tänka på dem, be för dem. Alltså man hittar sitt egna sätt liksom, men att man ägnar sin uppmärksamhet och energi ditåt. Du hade ju en del tid att tänka, så jag förstår att det kommer många grejer. Ja, jag tror jag skrev typ 150 sidor när jag var där. I dagboken? Ja, det är helt galet alltså. Mm. Det var så mysigt för att det fanns ingenting, alltså du var mitt i naturen. Mm. Du var omringad av berg, grönska, det flög fjärilar förbi som var lika stor som din hand om du fäller ut din hand. Liksom. Det var på den nivån. Det blir aldrig tyst. Du hör syscher, fåglar. Att bara vara i den auran, liksom, det är sjukt utvecklande. Alltså det får dig att landa och släppa. Liksom. Nu hade jag ju inte ens någon to-do-list att göra om dagen, liksom, förstår du? Men jag känner, när du berättar det här så tänker jag så här, men du behöver det faktiskt extra mycket eftersom att du jobbar så mycket med det här. Men det är ju bara ett försvar för mig själv, för jag behöver det minst lika mycket. Mm. Jag kanske inte jobbar i mobilen lika mycket, men jag tänker på massa andra saker. Nyckeln i det här är ju att bara landa i sig själv och försöka reflektera. Och det är ganska många jag pratar med här som är liksom drivna entreprenörer och så. Alla kommer tillbaka till just reflektion och så. Men inte så mycket som du går in på det. De har det lite som en sidgrej liksom. Men vi har ju verkligen grottat i reflektion nästan hela podden här, känns det som. Ja, lite. Nej, men det är min röda tråd. Det är mitt hjälpmedel till allt annat runt omkring. Målsättningar jobbar du också ganska mycket med. Och det är ju kopplat till det här också. Mm. Men har du något strukturerat sätt att jobba med det? Eller är det bara att du är väldigt mån om att ha mål? Nej, men jag tycker att det är viktigt att sätta upp mål för sig själv. För har du ingen mål, då vet du inte vilken inriktning du är på väg. Mm. Då kan det bara rulla på och sen går åren och så bara oj då. Är inte det ganska skönt då? Och man känner att man lever exakt det livet som man vill leva. Ja, du är liksom nöjd, du strävar, du har liksom ingen hunger. De flesta personer har hunger. Innerst inne om man gräver så har vi alla liksom drömmar och alltså, för drömmar är ju kopplat också till mål. Det är viktigt om du har en dröm att du tänker på hur du skulle kunna uppfylla den och att du agerar mot den.
låter du bara dagarna gå, då blir det bara en dröm du tänker på och inget mer. Och det ger oss också så här mening. Det ger oss ett syfte med allt vi gör. Och jag tror att det är skitviktigt. Förlåt valet av ord. Skitviktigt, sa hon. Skitviktigt. Så att ni hörde det. Det där ligger kvar sedan jag var liten. Liksom. Jag säger skitviktigt. Ja, nej, men det är viktigt att ha ett högre syfte med det du gör. Men vad är ditt stora då? Ditt stora mål? Mitt stora mål är egentligen att jag vill ha en plats någon annanstans där jag kan leva halvår och där jag kan fokusera på det jag älskar. Liksom. Att jag ska kunna jobba som yogalärare, jag ska kunna ha mina vardagliga vanor utan stress. Jag vill leva ett liv i hälsa och jag vill att alla mina nära också ska leva ett liv i hälsa. Bara liksom känna en kärlek i viben. Jag ser ju gärna att spendera mycket tid med sina nära och kära och kanske till och med börja tänka på hur man skulle kunna skapa saker tillsammans för att få mer tid. För att just nu så lever det här paret lever i den lägenheten innanför de fyra väggarna. Vi lever i den här och sen får man barn och så tragglar man med sina egna bekymmer innanför de här väggarna. Du vet, men jag ser något stärkande i att vara flera och att hjälpa, effektivisera vardagen, vara med varann, utlopp för... Har du funderat på minimalism? Utveckla. Ett levnadssätt egentligen. Jag ska ha en minimalist på podden faktiskt. Jag har ju ganska många så här, entreprenörer som har lyckats, du vet, dragit in miljoner, miljarder, allt vad det är, drivna. Och även du liksom entreprenör och modell och du, liksom, allting går bra. Det är fart och fläkt i livet liksom. Men så tänkte jag, vad fasen är... Jag är så nyfiken på dem som lever ett minimalistiskt livsstil. Och det, jag kan inte beskriva den korrekt. Det får ju han som kommer hit göra. Men kort och gott egentligen är att man ska bara köpa och inneha liksom de sakerna som man verkligen, verkligen behöver. Alltså basgrejerna. Allt ifrån liksom väldigt få antal kläder och liksom ett väldigt enkel levnadssätt. Men också på så sätt vara väldigt fri från alla former av... liksom skulder, som många sätter sig liksom i bostadsskulder och man är fri från en geografisk plats. Den här personen som jag tänker på då har liksom en husvagn, åker runt. Vad underbart. Visst låter det skönt. Men man måste ju offra mycket annat då också. På tal om att detoxa. Absolut. Och jag har ju så mycket grejer hemma. Alltså, och jag har rensat liksom min garderob 100 gånger, men det känns som att... Men det vore konstigt om du har 10 klädesplagg endast. Ja, nej, det skulle inte... Då funkar inte ditt jobb. När jag flyttade hem från Barcelona, jag hade en kompis där som heter Juliana. Jag hade bara 4 resväskor. Alltså vi hade 4 resväskor var, jag och Alex. Totalt? Ja, och där ska du ha ner hela ditt liv. Jag bara, hur tänker vi nu liksom? Så att jag fick ju ge, tänkte så här, typ 3 eller 4 stora IKEA-kassar med fullt med liksom kläder. Fick jag bara ge bort till Juliana. Hon, varje gång jag träffar henne, vilket är alldeles för sällan nu, men då har hon ju alltid någonting som hon har fått av mig. För jag hade liksom ingen val, jag hade inte plats. Just det, en grej som jag läste. Nu blir det här en usväng på allting här, men har du en egen kock? Eller har du haft en egen kock? Nej. Min kille har haft en egen kock. Okay. Eller ja, alltså, är det en polare kanske? Ja, det var en kompis som lagade allting. Men, fan vad soft. Ja, alltså det är ju supersoft liksom. Men det gör ju jag idag. Jag lagar allt. Jag handlar allt och jag lagar allt. Okej. Okay. Gillar du att laga mat också? Ja, jag gillar att laga mat. Ja. Vad är favoriträtten? Gud, det är bra. Alltså, pratar vi utifrån... Du får välja en. Jag ser att du kommer så här, lägga upp 3 stycken. Ja, men du, det här samtalsämnet har varit uppe så många gånger. Typ så här. Okej, okay, om du fick välja en sak som du fick äta resten av ditt liv. Bara den saken. Vad hade det varit då? Det är mackor.
Ja, ja, men du har läst på om mig eller? Jag har koll. Jag kommer inte hit helt oförberedd. Nej, nej, det är bra. Nej, men jag älskar, alltså du vet, det är så jag är uppvuxen också. Alltså typ så här Subway-mackor eller? Nej, helst hönekaka med smör och ost. Det här borde jag veta vad det är. Ja, det borde verkligen. Nej, ja, men det... Nej, men så här är det. Min mamma kommer från Göteborg och min mormor och morfar bodde på Öckerö. Okay. Det är en liten ö ja, precis utanför. Mm. Du har ju Hönö och du har Öckerö, det går så gula färger ut dit. Därifrån liksom kommer den äkta hönekakan ifrån, som man gör i sten. Ja, men du vet, sån här öppen eld. Precis, med sån här sten på. Ja, exakt. Vad fan heter det? Nej, och det är ett ganska ljust bröd. Det finns, alltså om du går till Ica idag så kan du hitta ett bröd som heter hönekaka. Och det är ju liksom wannabeen. Okay. Men jag gillar dem också. Gud, jag gillar så många olika mackor, jag vet inte. Men det är min absolut favorit. Ja. Vem visste att du skulle komma igång av frågor om mackor? Du, uppenbarligen. Ja, tydligen. Jag måste ge dig cred faktiskt. Ja. Men nej, jag älskar det. Sen kan man ju faktiskt inte leva på det idag då. Men. Det är klart. Du kan, om du ger upp allt annat så kan du bara äta mackor. Ja, men perfekt. Ja. Gud, sen så kommer du kommer ha väldigt torra läppar efter ett tag. Men ja. Annars så. Nej, ja. Du, jag har så torra läppar nu. Jag vet inte om jag ens hade klarat det. Nej, då är karriären över. Ja. Ja. På tal om att förtjäna saker och ting. Puma-samarbetet. Usain Bolt och Adriana Lima. Yes. Vilket jäkla team du ingår i. Alltså, ja, nej, men det... För de som inte fattar det nu. Usain Bolt och Adriana Lima är också ambassadörer för precis. De är huvudpersonerna. Liksom. Okay. Och Adriana Lima har ju varit min number one i modellkarriären. Det är hon som typ öppnar Victoria's Secret-showerna. Så för mig var det superstort att få träffa henne. Vi fick köra ett... Hur var hon? Duschig? Nej, men hon var trevlig. Så där säger man inte om hon är verkligen jättetrevlig. Nej, jättetrevlig var hon inte. Men hon var trevlig. Ah, okay. Och hon var så här, ja, men du vet, cool brud. Alltså okay. Så här, vi drog ju till hennes boxningslokal där hon tränade varje morgon och så fick vi köra ett så här cirkelpass med henne typ. Vi fick också boxas lite så här med henne. Och sen skulle vi gå upp och ta en bild i arenan. Säger man arenan där man ja, typ. Ja, exakt. I ringen. Ja, i ringen, exakt. Och det är inte varje dag man får plåta med Adriana Lima. Så när jag ställde mig bredvid henne så här posade jag sönder. Alltså jag skulle typ äta kameran, tänkte jag. Och då sa hon bara, "We're on the gym, girl." Och så började typ alla skratta. Jag bara, ja. Men du vet, jag måste liksom sätta den här. Det är ju skitviktigt för mig. Nej, men hur många är ni typ från Sverige liksom? Är det ett helt team Nej, men vi är fyra. Jag och Alex har ett samarbete med Puma för Intersport. Okej. Okay. Och sen har du Erik Forsgren och Bianca Ingrosso som är ambassadörer för Puma för Stadium. Och du har ju ett eget klädesmärke som sagt, Tigell. Eller klädesmärke, underklädesmärke va? Underkläder och badkläder. För min fråga kopplat till den egentligen är liksom hur du ser på dig själv som varumärke liksom, och hur du utnyttjar det. För du har ju som sagt, du har ju över 1 miljon följare. Mm. Du har ett varumärke utanför din influencer liksom Instagram-grej i modellkarriären. Varför gör inte fler liksom sina egna varumärken och så? Det är ganska många som gör sina egna varumärken. Mm. Och anledningen varför jag startade underkläder och badkläder, det var för att det är ju de typerna av bilder jag alltid har tagit i både modellandet och liksom med min Instagram. Så det föll naturligt att ja, men om jag gör allt det här, varför inte göra det för mig själv och få ta fram någonting som jag själv brinner för. Mm. Och det roligaste med Tigell, det har egentligen varit hur jag har kunnat lyfta andra tjejer genom Tigell. Och att 2018 då var ett väldigt händelserikt år då vi gjorde bland annat, jag anordnade bland annat en catwalk, ett event med en stor catwalk på Josefina, och där jag satte ihop ett team på 20 tjejer som fick gå catwalk, och det var, jag valde liksom inte bara så här modelltjejer eller du vet, jag valde liksom olika typer av tjejer, vissa långa, korta,
större modeller, smalare modeller, mörka, ljusa. Och för att alla skulle känna sig bekväma så såg jag till att alla gick barfota. Typ som så här går du i sovrummet hemma. Liksom. Ja. Så att du får bara vara 100% självsäker och dig själv. Liksom. Och många av de här tjejerna har ju inte gjort någonting innan. Men de gjorde väldigt stora processer i deras egna självkänsla och självsäkerhet. Och att liksom få göra en sån här grej och det står publik som hejar. Och det har varit superkul faktiskt att arrangera arrangemang kring det. Du vet. Fett. Du skapade din egna Victoria's Secret egentligen. Jag gjorde det för att när jag gick ut och fick stänga igen showen. Alltså det var ju typ en av de roligaste ögonblicken någonsin. Jag bara gick ut där och du vet, alla stod och hejade och tjejerna var så här, alla, det var sån skön energi, alltså det var sån skön vibe och jag bara gick ut där och bara skrek av glädje och bara yes! Crescendot när det är klart. Vad är målet då? Ska du liksom växa den helt och hållet eller ska du göra flera olika saker? Har du tänkt på det eller tar du det som först, det kommer? Först i början så var jag ju själv modell för mitt egna märke. Men nu har jag känt att jag vill att andra tjejer ska vara modeller och fronta mitt märke men att jag står bakom. Och att man fortfarande arrangerar såklart alltså plåtningar och event och arrangemang liksom. Men att jag kanske inte är den personen som hela tiden fejsar. Och sen har ju jag såklart andra, det hänger inte bara på Digel utan jag har många andra intressen också. Och så ska du bli yogainstruktör också. Precis. Så fett. Och då är du ju verkligen fri att göra det runt om vart du vill i hela världen. Ja, det känns ju superspännande och så kul. Jag bokade faktiskt biljetterna igår. Så att det är precis liksom precis bokat. Snyggt. Och du åker dit, hur långt är det? Det är en månad eller vad sa du? Nej, det är 200 timmar på... Jäklar. Ja, på 2,5 veckor ungefär. I Rishikesh, ligger i norra Indien. Och det är ju den staden, det är liksom den heliga staden vart Kundalini egentligen kommer ifrån. Och sen så ska du komma tillbaka hit och sätta igång, eller? Ja, jag kommer testa mig fram med olika grejer. Jag vill såklart ha yogalektioner liksom varje vecka. Och det är också för att utbilda mig själv och känna mig säker i positionen. Man vet ju inte hur det kommer kännas, men jag har en känsla av att jag kommer komma därifrån med skinn på näsan. Men också att man gör egna arrangemang. Typ resor också, eller? Absolut, det är på tapeten. Och där, det är faktiskt en av de största planerna som jag smider just nu som kommer bli hur fett som helst. Jag är imponerad alltså. Jag ser hur det brinner i ögonen på det här. Ja, det ska bli helt fantastiskt faktiskt. Ja. Jag tänker, alltså, du har ju, när du startade som sagt din Instagram så gick du från, det var runt strax innan 2014 kanske och upp i 1 miljon liksom. Hur har du gjort? Jag kan säga så här att på den tiden Instagram startade så var det lättare att få ett Instagram-konto att växa snabbt än vad det är idag. Idag har Instagram satt in funktioner som hindrar att vissa inte, att din bild kanske inte ploppar upp hos vissa av dina följare. Men på den tiden så fanns det en funktion som hette topplistan. Och i topplistan, det är där du kan slumpa vad dina vänner och nära vänner gör. Liksom. Men på den topplistan då fungerade så att om din bild fick tillräckligt många likes inom en viss tid så hamnade den på topplistan. Och när den hamnade på topplistan då kunde folk från hela världen se din bild. Mm. Så då kunde du få 1000 likes så fort liksom. Och då blev det ju en motivation för mig att jag ska lägga upp de bilderna jag vet folk uppskattar. De bilderna som kommer få ett stort engagemang, de ska upp.
då blev det liksom en motivation för mig att hela tiden hamna på topplistan. För varje gång jag hamnade på topplistan så ökade följarna brutalt. Och ju mer du får, desto lättare är det att få ännu mer. När kände du att det var den gränsen som det bara började komma lite mer och mer gratis, eller om man ska säga? Jag skulle väl säga att när man kommer över, det är så svårt att säga, men för min del var det väl när jag kom över 100 000 liksom. Då började det gå ännu fortare. Och det blev som en tävling med mig själv typ. Att jag, och det fortsatte ju att jag la upp det som folk ville se hela tiden, och på så vis växte den successivt hela tiden. Och det är på senare tid som jag inte riktigt har tänkt så. Alltså att jag lägger upp bara det folk vill se, utan jag lägger upp det som faktiskt är jag mer, och kanske inte bara superögongodisbilder alla gånger. Hade jag gjort det, bara fortsatt på bara ögongodisbilderna, då hade mitt konto varit betydligt mycket större än vad det är idag. Men för mig handlar det kanske inte om antalet följare längre, för att jag har nått en gräns där jag inte kanske behöver tänka lika mycket så. Nu handlar det mer om vilken typ av följare och vem jag vill visa att jag är. Och det är där jag är just nu. Det är alltid svårt att övergå från ett system som har funkat till att bara byta radikalt. Det måste ske lite successivt. Det kan jag tänka mig. Vilka appar använder du förresten? PixArt, Airbrush, och sen har jag en app som heter LD där man kan få in så här coola, du vet, typ en sol i himlen om man skulle vilja. Okay. Och sen så har vi ju VSCO. Jag tror folk kallar den annorlunda, men så säger alltså jag. Det är fyra kombinationer av bokstäver i alla fall. Ja, exakt. Och sen så har jag... Och det är bildredigering. En Snapseed. Och den är ganska intressant, för att där kan du... Om du har en bild, du, till exempel idag har du blå skjorta på dig, och du vill inte dra upp färgerna i hela bilden, du vill bara dra upp din blåa skjorta, då kan du göra det i Snapseed. Så den är faktiskt roligast, tror jag. Okay. Gör du allt i mobilen eller lägger du upp på datorn också och redigerar där? Jag gör det mesta i mobilen. Och ofta när jag har plåtat så har det varit med fotografer som ger mig klara bilder. Fan, det är det som är fördelen som du har. Att du har verkligen professionella bilder från början. Medan många liksom tar sina egna bilder och så sitter de och redigerar dem sen. Ja, men då blir det ju också en sammanhängande style. Alltså många hittar ju liksom en typ av redigering som de gör på alla sina bilder. Men om jag får en bild från en fotograf, kanske inte den fotografen uppskattar att jag ändrar om hela bilden. För de ska ju ändå visa vem det är som har gjort arbetet. Så det är ju liksom både fördelar och nackdelar. Intressant, men, ja, det är sånt man inte tänker på. Men du, fasen, jag tar verkligen med mig den här dagboksgrejen. Jag sitter och funderar på den hela tiden. Jag tror jag kommer börja med den direkt. Gud, vad kul att höra. Jag hoppas fler börjar med den. Jag hoppas också det, verkligen. Jag tror faktiskt det är många som har tagit till sig den. Det jag tänker på är att jag har många fler frågor, men vad stoppar oss från att vi kör en gång till en annan gång? Ja, absolut. Eller hur? Absolut, det här var superkul. Det är skitkul. Ja. Du ska få avsluta meningar nu. Och sen så ska du få svara på några snabba frågor. Är du redo för dem? Yes. Min favoritserie är? Sense8. Den går på? Netflix. Maten jag äter, men som jag inte borde, är? Förut var det tuggummin, men det äter jag inte så mycket längre. Okej, okay. Du svalde dem liksom? Nej, utan jag bara tog tuggummin alldeles för ofta. Ja, alltså det är ju... jag tror du svalde dem. Liksom. Jaha, nej, aldrig. Nej. Jag kan inte svälja dem. Det hade ju varit riktigt kaos. Undrar om den här myten eller sanningen om att den är kvar i systemet i 7 år, om det stämmer. Vad är drycken du häver i dig på en lördag? Vin om jag får. Rött eller vitt? Vitt. Okay. Fast jag gillar rött också i och för sig. Nu på äldre dagar. Ja, jag är 25. Men jag har börjat gilla rött nu på senare år. Liksom. Jag sa ju att du känns gammal. Ja. Äldre dagar, 25. Nu måste du svara snabbt. Första filmen jag kommer att tänka på nu är... Titanic. Det här var snabbt. Vad blir du imponerad av?
Jag blir imponerad av folk som jag ser följer sitt kall fullt ut. Alltså att de gör verkligen det de är menade att göra. Att de har hela sitt hjärta, hela sin passion i vad de väljer att göra. Alltså det inspirerar mig. Jag blir imponerad. Sen kan jag bli sjukt imponerad av talangfulla personer som till exempel sjunger. Alltså där de också skalar av hela sin själ och visar varje skiftning i dem själva och deras röst. Det kan jag bli sjukt imponerad av. Kollar du på Idol? Yes. Jag kollar på Idol, Talang. Nu har jag faktiskt precis börjat kolla på Robinson för första gången. Men det är sjukt kul för att det är väldigt speciella karaktärer. Som man kan tycka båda delar om. Och det, jag tycker det är kul att tolka människor. Och liksom hur de klarar sig när de inte har någonting. Men Melodifestivalen och Talang och Idol. Alltså det måste. Jag och Alex är skitglada när det är helg. Och vi får kolla på något sånt här. Ja, det är alla musiktävlingar som finns. Ja, det är så kul. Kul att följa folk, deras utveckling och prestationer och se hur talanger föds. Jag älskar att se, alltså till exempel när personer i Talang får en golden buzzer. Alltså, och bara se dem bli helt totalt tagna på scen och uppleva förmodligen deras största kick av eufori någonsin. Alltså det, jag börjar gråta på flera golden buzzer för att jag bara älskar att de får uppleva den piken i deras liv. För att det gör deras liv ännu mer rikt. Mm. Vad är ditt mest minnesvärda telefonsamtal? Jag skulle säga det enda telefonsamtalet jag lyckades få. Nu i Colombia hem till Alex. När vi hade åkt in till en by typ. Och vi inte hade hörts någonting och jag fick höra hans röst och det bara föll ut i massa tårar och allt möjligt, så det var nog det mest speciella samtalet. Vad är den vanligaste förutfattade meningen om dig? Jag tror inte folk tror att jag är så genuin och snäll och icke, alltså jag tror kanske vissa kan se ett hot i mig som bara har sett bilder på mig och inte pratat med mig, för att ofta så får jag höra att du är inte alls som jag trodde att du skulle vara liksom. Men det är ju positivt lagt liksom. Men sen är det svårt för mig att säga vad folk tror om mig, för jag brukar inte djupdyka i vad andra tror om mig, men jag kan tänka mig att det är så. Har du någon förebild? Tony Robbins. Vad röstar du på? Det håller jag gärna för mig själv. Men röstar du i alla fall? Ja. Kan du säga höger eller vänster? Nej. Okej. Ännu en känslig fråga i Sverige. Årsinkomst 2018. Måste man gå ut med det? Jag har ingen rätt enligt lagen att tvinga ur dig det. Nej, då hoppar jag den. Ja, jag skulle inte sagt det, men ja. När gjorde du bort dig rejält senast? Senast vi var i Barca så satt vi och skulle beställa och alla hade engelska menyer och jag hade en spansk meny upp och ner. Alltså upp och ner, och jag hajade inte det. Jag var så trött så jag bara satt och bara, jag förstår liksom inte. Och så var menyn helt upp och ner och på spanska. Jag tror du har gjort värre grejer, men jag låter dig gå ändå. Tack. Jag tror verkligen du har gjort värre grejer. Ja, men jag har gjort värre grejer. Ja. Men då ska du få en absolut sista. Den här är inte alls tuff. Vad ska du göra direkt efter den här podden? Jag ska gå ut och äta med min mamma som har åkt till Stockholm. Så vi ska till Vipe och avnjuta egen tid och god mat. Fan vad mysigt. Mm-hmm. Mm. Jag har en fråga till dig. Åh, jävlar. Vad hade du valt? Mm. Lyckan eller kärleken? Motivera. Alltså den... Jag vet inte om jag får svara så, men du har ju undgått tre svar här, så jag tar mig friheten. Mm. Jag skulle väl välja lyckan, för lyckan, i lyckan ingår väl kärleken. Perfekt.
Är det rätt svar? Ja, alltså det finns inget rätt eller fel. Jag har frågat det här till folk och folk har verkligen sagt olika och de flesta har sagt kärleken. Mm-hmm. Men jag ser det som du. Jag ser att om man väljer lyckan, det är bara i lyckan den äkta kärleken finns. Mm. Och det är när du lever i sanning mot dig själv som du når lyckan. Du kan ha kärlek, men det kan vara en destruktiv kärlek för att du behöver den. Men det betyder inte att du slutar upp lycklig liksom. Men fasen, vi har mycket att prata vidare om och jag har tagit så mycket tid av dig redan. Och du ska iväg och käka med din mamma. Men vad säger som att du kommer tillbaka när du har kört din yoga-trip? Absolut. Och sen uppdaterar vi om hur det kändes och så. På tal om att jag var bra på research så såg jag att du hade ett motto som jag tyckte var så jävla bra. Så jag tänker att du ska få avsluta med den. Kommer du ihåg vad det var? Ta reda på först, uttala dig sen. Det får knyta ihop liksom den här reflektionssittningen vi har haft någonstans. För det är ju det som är grejen. Jag ska försöka ta reda på vad mina drömmar säger mig. Jag ska faktiskt börja redan imorgon och det första jag ska tänka på, om jag kommer ihåg det nu, och försöka tänka vad jag drömde. Och göra en träning utav det. Ja, vad glad det blir. Och ge det 5 minuter. Ja, men jag kan ge det 5 till 10 minuter. Ja. Och jag måste nog göra det flera dagar också, misstänker jag, eller hur? Ja. Vet du vad jag mer ska göra? Jag ska ta hit någon som typ så här, forskar på drömmar eller någonting. Åh, vad intressant. Det vore intressant, eller hur? För jag var gäst också. Absolut, du kan få vara med. Ja, absolut. Det hade varit superkul. Vi kan intervjua den tillsammans, för du är ju nyfiken sedan gammalt och jag är nyfiken, så kör vi den tillsammans. Absolut, 100%. Och sen kommer du lyssna på den också? Ja, herregud om jag inte lyssnat 2 gånger på den till och med. Och dig kan man ju hitta på Jossan Forsberg på Instagram, va? Exakt. Och sen så Tigell har en egen sida också, va? Tigell.com på Instagram och www.tigell.com. Där kan man shoppa underkläder och badkläder. Precis. Grymt, om det inte är någonting mer så stänger vi igen den här loungen så ska du få gå och käka. Tack så mycket, jag börjar faktiskt bli hungrig nu så det ska bli nice. Förstår du, den här, snart är tiden ute för den här periodiska fastan också. Ja, det är det. Ja, du ska få springa iväg. Ha det så fint och sen så hörs vi en annan gång. Tills dess, ciao. Ciao. Yes, det där var mitt samtal med Josefin Forsberg. Stort tack till alla er som lyssnade. Stort tack till Josefin. Och är det så att ni tycker om podden, tycker ni om Loungepodden, tycker ni om det här avsnittet, så får ni jättegärna gå in på podcasterappen i era mobil eller gå in på iTunes. Gå in på Loungepodden, scrolla ner och ge oss 5 stjärnor i betyg där, skriva en liten fin kommentar. Och anledningen till det är så att fler kan hitta till den här podden, så vi kan bjuda in fler sådana spännande gäster som Josefin och växa den här podden helt enkelt. Och sen så heter jag Taima Skafari, jag finns på LinkedIn, connecta gärna med mig där. En sista grej bara, i samtalet med Josefin så vi kom in lite grann på minimalism och jag berättade om att det var en gäst som skulle komma till podden och prata om just det ämnet. Och han har redan varit med, han heter Gurgin Bakircioglu och det är avsnitt nummer 58. Så gå in och lyssna på det och missa för guds skull inte nästa veckas gäst, för då kommer det en person som inte bara har varit betydande för Sveriges historia utan hela världens historia. Prenumerera på podden nu, vi hörs då, ciao!